Animation, det är ju att göra liv, att skapa liv helt enkelt. Animation är ju att du gör en film, men man kan inte som i vanliga fall bara slå på videokameran eller filmkameran och så springer bi 25 bilder och så har man en sekund. Utan för att få den här sekunden av rörliga bilder så måste du själv skapa varenda bildruta. Och jag då som håller med stop motion betyder stopp rörelse helt enkelt. Stanna kameran eller låt kameran stå där. Gå fram till din lilla scen du har skapat. Gör en förflyttning och så till kameran, ta en bild. Och för en sekund så behövs det 25 bilder. Och man brukar ofta låta en bild få visas två gånger i följd. Och så att det brukar bli 12 tagningar för en sekund. Ja. Det finns olika former av stop motion, alltså stanna kameran, förflytta föremålet, ta en bild, en exponering. Då finns det en form som heter cut-out och då har man utklippta delar och man brukar låta kameran hänga ovanför ytan. Och här kan man ha en genomskinlig glasskiva. Man kan ha flera lager också av glasskivor. Och så sätter man sina cut-out-bitar och så förflyttar man dem och tar bild, förflyttar, tar bild. Och så finns det där man efterliknar filmen, att man har sin kamera stående, ställer ut sin belysning och har scenografin och skådespelarna här i form av dockor som är ledade och som man måste förflytta vid varje exponering. Man kan också flytta bakgrunden. Det kanske kommer en boll som studsar förbi där. Sen finns det en annan form, det är pixelation. Då kan levande människor till exempel röra sig, stå still, ta bild. Röra sig, ta bild. Ja. Och så kan det komma in andra föremål som rör sig tillsammans här också. Pixelation har jag lärt mig betyder att man är pixelated, man blir galen, liksom uppdriven. Man blir lätt det som människa om man ska stå still och så få en bild tagen. Stå still, ta en bild. Ja, men det är tre separata stop motion-tekniker. Pixelation, cut-out och vad kan man säga, stock-animation.